Hur ska du rösta? Vill du veta mer om partiernas politik? Sveriges Television ställer partiledarna till svars. På tisdag är det Miljöpartiets Birger Schlaugs tur. Chatta med honom och ställ dina frågor via Sveriges Televisions hemsida. Programledare Erik Fichtelius och Helena Stålnert. Till svars tisdag klockan 20 i tvåan. Och i tvåan denna måndagkväll har vi ett program kvar. Dåtid, nutid och framtid i datorvärlden. Eller rättare sagt en specificerad del av den, animering. Utan datorns hjälp så hade många storfilmer, succéfilmer, inte varit möjliga att genomföra. Till exempel Jurassic Park och Det femte elementet. De bygger på genomförda datordrömmar.